Tja. Hej. Ny mystery box. Boxes. Gigi här. Det är alltså så. Ja. Det är alltså från Amazon. Det är deras mystery boxar, eller de kallar inte det mystery box, de kallar det så på tyska, men det är lite så att det kan vara korsade företag, returer, företags extra överskott, whatever liksom. Det här är då en 200 plus, som största som vi hittade, så 200 plus heter den. Boxarna kostar 139 euro och 11 euro i frakt, så det är inte så farligt. Det är ju sjukt. Ja. Vi vet inte vad det är än. Nej, men tungt, men det är stort. Jaha, så. Så det kostar 1,6 i svenska. Så att vi gör så här. Vi på kör. Båda. Ja, alltså det vet man ju inte att det skulle komma två lådor. Mm. Så vi öppnar och så tittar vi lite vad det är. Och det är inte normalt samma. Ja, det. Och sen så gör vi som vanligt att när vi passerar 10 minuter så det är lagom. 10 minuter är lagom, känns lagom för oss alla. Då kan du bara liksom köra med det många. Nu vet jag inte om jag... Ah, det är ju också... Är det ihopasatta lådor? Vänta lite så. Nej, men jag var limmad. Eller limmad, tejpad menar jag. Nej, försiktigt också som att det skär av sig handen. Det har varit en snygg video. Ja, det hade varit något att titta på. Men nu får vi inte... Ska vi smyga lite? Vänta. Nej, det är nog inte inpackat för det. Men ska vi smyga då? Är ni med? Då kör vi. 1, 2, 3. Jaja, vad roligt. Det är sån... Ja, som man inte får använda längre. Är det så? Tror jag. Vi säljer ju sådana här i företaget ju. Jaha, och man får lov att sälja dem. Den här var riktigt stor. Ja, ja. Vad heter det? Det är en kinesisk lampa. Vad heter det? Nej, det heter inte. Hjälp oss. Hjälp oss. Kör i kommentarerna. Men står heter det inte? Nej, Kong Ming. Men de heter något speciellt. Skitsamma. Det är de. Sådana man skickar upp. Sådana lampor ni vet. Ja, man tänder dem. Begravningsceremoni asiatiskt. Sådana pufflampor man tänder på. Ja, men, och sen så den där i den glödgrejen, där är den. Det är den som brinner och fyller och sådär. Men vad fan? Är skitsamma. Skitsamma, ni fattar vad det var. Här är ett Goldbergs Peter Jäkel Exclusive Edition. Handmade, 100% in Europe. Men du har inte sagt det är. Ja. Jag vet ju inte vad det är. Det är inte mobilfördrag. XXL Super Soft Läder. Gott. Man får inte ta det för snabbt. Det är fan läder alltså. Wow. Det var fan kingigt. Det var snyggt, wow. Jaja. Alla har talat som Peter Jäkel, men och så drar man det ser flashigt ut. Varför drar man i den till vad då? För då kommer du upp. Var kommer du upp? Så mobilen. Du stoppar ner mobilen där i botten. Okay. Så drar man så behöver man liksom inte hålla på att pilla med fingrarna. Den var jävligt snygg. Den var riktigt snygg. Ja, min telefon på plats så. Den var riktigt det snygg. Det återstår sig. Eller din. Vad roligt, de två första var ju sjukt roliga ju. Mm. Alltså om hela lådan, alltså ni fattar hur stor lådan är. Jag hoppas att det är massor. Och tårtorna, alltså. Tihihi! We love this. Fast han har inte öppnat så det är ingen sån skratt. Här är någon stereohörlurar. Så My Music, stereo headphones. Det är bättre att visa dem här när vi bor. Det är sådana som du sätter bakom öronen. Bakom visar, öronen? Ja, men jag ska visa kvick. Du hänger dem så bakom öronen. Jaja, men det är på örat. Jaja, såklart. Det är on-ear, ja. Men alltså, man hänger den liksom på. Det är inte ear. Och hur är det om folk behöver grejer här?
Det kan man väl. Man kan ju alltid önska ju. Vi lovar ingenting, men man kan alltid önska. Oh my god, det här är Hoviksfest. Funny Gunny. Det är då No Munch. Ingen aning. Jag skulle gissa, jag sämre står på svenska, inte engelska. Not suitable. Det är lera. Så jag har det liksom... Ja, ni vet att lera. Det är lera. Men vad fan, vad är det barnlera alltså? Ja, det tror jag. Den känns helt... Det känns som man ska äta det. Ja, men det ska man inte. Ska man? Funny gummy. Någon toxic. Toxic, okej. Okay. Jo, men det är ju rätt bra att det inte är giftigt. Ja. Och så står det ovanför warning. Ja, men det är bra. Kanon! Små delar, de måste varna. Ja, jag vet. Här är ett mobilfördrag. Det är till en Huawei Nova Plus. Någon som har en Huawei Nova Plus. Hojta. Ett svart. Vanligt sånt. Fint. Ja. My god, den här lådan är sjukt. Vad är det? Ja, det är något. Ta bara 10,1. Soffplattefördrag. Som att flippa. Ja. Jag vet inte om det är 10,1 2019 eller det kan man ju kolla upp om ni vill. Det är Hama. Ni ser rätt mycket Hama och det är trevligt. De är trevliga produkter. Mm. Brunt, så är det. Mm. Jag skulle gissa att den är 2019. För den verkar vara smalare och det är 2019. Men det kan jag alltid kolla upp. Mm. Men vad ska vi? Det är 2 and 1. Well, ja, så det är förmodligen att det är både ställ. Ja, okej. Okay, ställ så, okay. Ställ så. Yeah. Du kommer inte kunna lägga grejerna så på bordet, för det får inte plats. Vad fan är detta här? Oj, jag ska kigga. It's a water bottle. Ja, ja! Water shooter super. Det vet alla vad det är. De är skitroliga. Nu är sommaren över, men... Det kommer fler folk till. Oj. Här är... Nej. Vad är detta? Turkiet? Palestina? Du som jag skulle välja. Är det Turkiet? Ja, Turkiet är det. Alltså, sorry om jag har offendat någon, men jag skulle gissa det är Turkiet. Vi vet inte, vi tror men det. Men jag fattar som att det är sådana då i bilrutorna. Ja, det är det ju. Så ni som är intelligenta att titta. Det ska hänga ut den på. Nej, om man sätter den så i rutan så hänger den ut så här, ja. Så är det någon som behöver, om det är Turkiet eller vilken flagga det nu är, eller land, eller behöver den till något annat, inte fan vet jag. Så, ja. Kan ni ju... Säger något. Det här är helt galet. Här, som ni ser, man hänger upp den. Det här är ju helt crazy vad allt detta är. Mm. Expresscard S8. Okej, det är väl något till man sticker in en bärbar kanske. Se vad det står. Om det står något på engelska. Nej. Okay. Intressant. Det står typ till alla språk utom... You. This adapter expands notebook by 2 additional SATA 2 ports. Okej, okay, så man kan sätta extra hårddiska i en bärbar. Det är smart. Ja, absolut. Så det är en extra hårddisk? Nej, det är en hållare så du får 2 bussar. Så du faktiskt kan sätta i fler. Ja, han är här bland oss. Flömmingsfördrag, enkelt svart. Till en HTC 10. Okej, okay, de är fin. HTC, tror jag. Japp. Är det någon gammal? Nej, ja, det är det. Här är mer slime. Nej, det är lila. Nej, lera. Förlåt, lera. Nu ser den så blå ut här på filmen. Den är lila. Den är samma som den här. Du ser, titta färgen. Det ser blått ut där och lila där. Nej, jättelila i alla fall. Jag vet inte om. Ja. Det är ju inte att vi kommer få många färger. En till, oh vilken underbar blå. Ja, den är fin. Men torkar den här leran så måste den ju göra ju. Not suitable, nej det vet vi. Crazy shit. Det står inte om det torkar eller om man ska bara leka med den. Nej, jag vet inte, jag får prova. Jag får göra en film med bara lera. Får vi se. En kabel. Mm. HDMI. Jättekul. Det ser jag direkt att det är. Ja. HDMI, ja. Ja.
bara många meter, två ish. Tre meter. Tre, ja, okej. Och hitta. Ja, bara så att det. Här är en mini-USB 2 port card charger. Alltså cigarettuttaget. Ja, och så får du då i bilen. Ja, så får man då två stycken laddning. Ser man därifrån? För bara inte öppna. Nej, nej, man ser. Det är två laddningsportar så det är i bilen. Ja. Hojt, hojt. Här är knappar. Ja, men. Och man ser. Nu råkar sy någon gång, ja. Mm. Det är säkert någon som tittar som tycker det här är intressant och vi inte säger hojt där. Ja, sy. Ja, det är ju. Alltså ja. Generellt sett så det är mest. Det är tryckknappar och så. Ja. Det ser ni. Mm. Varför ser det ut som du ska döda honom när du tar mitt låda? Det ska växa spännande. Det är en video-AV-adapter. Ja, det är en sån. Kopplare. Där kopplar man in en sån i tvn sist. TV-spel och sånt, det gör man ju fortfarande. Gamla tv-spel. Inte om du har tv-spel med gula och vita. Ja, gamla tv, men det är det så. Precis. Gammal, någon använder det. Nej, men du använder det väl länge. Ja, det så. Han behöver medicin och de bör avta. You keep on the time. Oj, ja, det är 11 minuter. Ja, vi rundar av. Det är mer bara för att det blir enkelt att se den och sen så spår vi inte hålla på att klippa ihop dem. Eller sätta ihop dem, vi klipper inte. Jävligt, vi är inte så färsigt. Okej, bara för det så ska vi ta den och en. Bara för er. Detta är då en HDMI C, HDMI A. Alltså du får ju prata svenska till folk för att ja, men, folk jobbar inte med det. Adapter! Ja. Ja, så man kan koppla in en HDMI-sladd till USB C, till exempel din mobil, till din HDMI, till rätt in i TVn eller... Fan vad smart. Ja. Nej, inte mobil, förlåt. Nej, din mobil har USB-C. Ja. Den har inte HDMI-C. Nej. Det är där. Men surfplatta. Det är lite surfplatta. Det är HDMI i den gumpen då. Ja, båda är HDMI. Det är HDMI-C. Det är, som våra mobiler fast det är laddning. Okej, sista i den här videon blir... Vill du dra en eller ska jag dra den? Jag titta inte. Nej, jag vill inte titta inte. Nu ska vi gå och bubbla. Okej. Jag fick en ny och vad har hon dratt? Det måste vara på sidan. Det är på sidan. Innan jag ser det. Måste vara på sidan. Eller? Ja. Ja, men det betyder att du är där en till förmodligen. Go Brazil! Är det Brasilien? Det är det va? Ja, annars har vi gjort bort oss igen. Men det är också till bilrutan. Ja, det är också till bilrutan att hänga den på. Ja, och med tonerna av samba så tackar vi för denna videon. Gillar ni den? Och ni vet att imorgon kväll så kommer det ju en ny 21:15. Så prenumererar man så får man en påminnelse. Ja, det är det bästa med att prenumerera. Ja. Det kostar dig ingenting utan ni ger dig bara någonting. Så jag tycker definitivt att du ska på mig. Och så sätter du på den här ringklockan. Du vet, där står alla. Så klickar alla. Klickar ni där. Så kommer alla. Och bling, bling, bling. Där kommer nya videos. Sayonara.